Dags för årets sista champagne-recension. Idag är nyårsafton och klockan är snart 7. Vi har precis spelat in en podcast där vi har druckit en Lemonil Grand Cru 2009 Sublim. Första gången som jag provar den champagnen. Och Lemonil är ett kooperativ ifrån då Grand Cru-byn Lemonil, där man gör champagne under sitt eget varumärke, men man säljer också iväg druvor till andra företag. Och som sagt, den här champagnen är 100% Chardonnay. Allting ifrån Grand Cru-byar. Vi har 10,4 gram socker per liter, alltså dosagen är 10,4 gram. Den har lagrats på sin gästfällning cirka 6 års tid. Och 15% av vinet är inte malolaktiskt jäst. Så för mig, jag har ju druckit den här lite under kvällen. Det är en väldigt lätt, frisk champagne med tropiska inslag. Mycket mogen tropisk frukt, vi har lite mango och ananas. Men även gula äpplen och lite grann mineralitet. Relativt kort avslutning. Och för att vara en årgång 2009 så tycker jag att den har en fin syra och den har inte den här överfruktigheten. Men fortfarande så är den väldigt, väldigt lätt och den skulle behöva ligga till sig lite grann. Den här champagnen finns inte på Systembolaget, så att jag kommer inte sätta ut något prisvärdighetspoäng. Men den är god att dricka som sällskapschampagne och skulle kunna passa till lite lättare fiskrätter, men framförallt kanske skaldjur och ostron. Så att jag säger skål och gott nytt år!